Den här delen har inte jag kört på tidigare. Så att... Men det ska finnas en sväng runt. Alltså. Jag måste köpa en sån. Tight. Ja. Ja, det är klart. Ja. Jag vill... Nu vet jag att det finns en relativt enkel väg. Ja, man får bra fart och den är lite tight. Den kommer... Ja, precis. Ja. Pest det där. Ja, här... Ja. Jag gick ju bara runt den här jäveln. Jag kommer cykla själv och då kommer jag runt en bra sträcka. Sen andra gången... Det är ju hill climber för fan. Första gången jag cyklar då kommer jag faktiskt från höger nu så kommer jag komma runt hela grusvägen